kids ask how they change low. But then they say, wow, it's the same glow. Look at me, I say, yeah, it's the same dough. We the same type, you my air life. You have me sleeping in the same bed, day and night. Bro, I believe you deserve the best. Take a few shots, let it burn in your chest. We can rock down, pump a nerd in the deck. Funny how a few words turn into sex. Play to the screen, joint called clean. Mom can't make me deserve in the lane. The meanies and shits, and I burn every track. Put some dates on my leg, now how heavy is that? Det var tumultartat. Är det någon ljustekniker av er eller? Ja, det. Kan vi lägga kvar med ljuset för jag ska ta kort på dem, va? Ja, från personaltidningen Gunnar. Så. Jag kan lägga på ett personaltid också. Ja, ja. Jättebra. Ja, så här liten kamera. Alltså. Jag hjälper ju läcker att ta den här inne så försvinner allt ljuset. Ja, visst. Nu är det ingenting. Glass. Glass, vi har väldigt kul.
Det var någon rökbomb eller, no, eller stinkbomb som gick. Det är en gas. Det är gamla ägg. Som har stängt överallt. Hela jävla ängen. Ja. Där tror jag att det är tur att han får ställa. Det är tur att skolan får ställa. Ja. Vilka små svin. Mm, det förstår jag med honom också. Nej. Ja, nej, det var riktigt. Så det, ja, vilka skolor var det? Det var Lärjedal. Lärjedal. Och Kortedal. För det får man ju tväcka hela publiken. Ja, visst. Nej, men det här är ju skitjobbigt faktiskt. Jag kommer att Jag tror det var Stim, men det är fan jävla äck, alltså. Det är ännu värre. Det var ett gäng här uppe. Ja. Jag tror att det var de som... Alltså? Ja, som kastade ner. Men fick folk det på sig då? Ja, jag tror att de spottade också och kastade saker också. Alltså? Ja. Små ligister. Det är ju skott. Yo! Så här kan det se ut när man är ute och spelar. Man har kastat ägg, men inte på oss. Man har kastat på stolarna. Meine, vad har du gjort? Ha? Vad menar du med detta? Ha? Vad menar du med detta? Men hur kunde det bli så här? Ha? Titta, ägg överallt. Och alla stolar här då. Ha? Vad ska vi göra? Ha? Jättebra. Hej! Är det du som har kastat ägg, Milocco? Ja. Yo! Är det... Sonny man! Hej Mimi och Sonny. Yay! Cool. Tack Sonny. Trevligt att du kunde komma. Ja, men det var bra det. Det blir bra det här det. Sonny. Vi har lite äggbilder här också, du. Det är bra. Patrik, du kan ju se det som ett plus att de aldrig användes. Nej, det var... Precis, de kastade på stolarna istället. De tyckte... Du vet vad som skulle hänt om det var dåliga. Lucky to be with you. I'm lucky to be with you. Cause as long as the stars do shine, you'll be my friend.
I'm lucky to be with you. I'm lucky to be with you. I'll take the rain down for you. I'll hold you in my arms. Treat you all so right, 'cause you are my best friend. I'm lucky to be with you. I'm lucky to be with you. I'll take the rain down for you. I'll take the stars down for you. Hold you in my arms and treat you all so right. I'm lucky to be with you. Yeah. I'm lucky to be with you. I'll be there for you to the very end. I will be there for you. I'll hold you in my arms and treat you so right. I'll treat you better than the farewell friend. I'll hold you close into my arms to the end. I'm lucky to be with you, yeah. Girl, I'm lucky to be with you. I'll hold you down, I'll hold you in my arms and treat you all so right, girl. I wanna be your only friend to the very end. I wanna love you, girl, let you know, yeah. Hold you in my arms and treat you so right. I'm lucky to be with you, girl, 'cause I'm lucky to be with you. Hold on, lucky to be with you, yeah. I'm lucky to be with you. Sing it, y'all. Lucky to be with you, 'cause I'm lucky to be with you. Do-do-do-dun, Kör. Neon lights.
Ja, jag bytte ena vart. Jag fattar inte att man bytte på den andra gången, men det är på. Det har blivit så. Det är lugnt. Thank you.
Okay.
Thank you.
lite svårt här. Bra, sätt ner. Bra, sätt ner. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Tryck upp!